God morgon, här är Radio Adventkyrkan. Följ med i vår spännande följetong, levande berättelser. Och så här slutade vi förra gången. Du ska kalla honom Jesus, sa Gabriel. Så att varje gång någon människa nämner det namnet ska vi tänka på honom som frälsare. Och komma ihåg att han ska frälsa oss från alla synder, även det svåraste. Du ska kalla honom Jesus, för att människor från alla länder ska tänka på att han kan hjälpa dem i alla deras svårigheter. Du ska kalla honom Jesus, för att det som är utan hopp ska få nytt hopp, och alla de sorgsna som levt och lever ända fram till jordens och tidens slut ska bli glada. Det var därför inte så egendomligt att profeten sa att man skulle kalla hans namn underbart. Det är det också. Det mest underbara namn som någon någonsin har fått. Du ska kalla honom Jesus, för att han ska frälsa sitt folk från alla deras synder. Mer än 1900 år har gått sedan Gabriel talade dessa ord till Josef. Men de betyder lika mycket, och till och med ännu mer idag. Det lyser klarare för varje dag som går. Det betyder någonting också för dig och mig, och för alla människor. Han kan rädda oss, och han kommer att rädda oss om vi vill låta honom göra det. Och han vill rädda oss från alla våra synder. Det där var en liten glimt från förra veckans program. Och så fortsätter vi den här veckan. Veckorna gick långsamt. Maria såg med spänning fram mot en dag då detta omtalade barn skulle födas. Jag är säker på att hon gång på gång bad till Gud att Gud skulle göra henne till den bästa mor som hade funnits. Hon ville så gärna vara värdig det stora förtroende som Gud hade visat henne. Så en morgon blev det stor uppståndelse i den annars lugna landsortsstaden Nasaret. Romerska soldater till häst galopperade genom gatorna. Och sa att de hade order från kejsaren i Rom. Snart var folket samlat på torget, ivriga att få höra vad det gällde. Pojkar och flickor banade sig väg genom mängden för att bättre kunna se de vackra uniformerna som soldaterna bar. Detta är ett meddelande från kejsar Augustus, ropade en officer och rullade ut en bokrulle, och så började han läsa. Varje medborgare ska bege sig till sin hemby och födelsestad för att bli skattskriven. Efterhand som folket hörde på blev de mer och mer oroliga. De tänkte att detta kunde vara ett nytt sätt att få större skatter från dem. Men det fanns ju ingenting annat att göra. De måste lyda. Josef blev mycket orolig. Han var ju av Davids släkt med Betlehem som sin hemstad, ungefär 130 kilometer bort. Det han minst kunde tänka sig att göra just då var att ta Maria med sig på den långa resan. Hon väntade ju sitt barn just vid den tiden. Josef var rädd för att något skulle hända. Att resa från Nasaret till Betlehem på den tiden betydde en lång, tröttande resa på åsna över branta berg, längs farliga stigar och dåliga vägar. 6-7 kilometer i timmen var det mesta man kunde klara. Och det skulle betyda en resa på 4 dagar utan någonstans att ta in under vägen.
Josef och Maria talade säkert allvarligt om detta. Skulle de stanna kvar i Nasaret och riskera svårigheter med romarna? Eller skulle de försöka komma iväg till Betlehem i tid och lita på att Gud skulle vaka över dem på vägen? De bestämde sig för att resa till Betlehem. Josef hjälpte Maria upp på åsnan. Sedan gick han antingen på sidan av henne eller red på en annan åsna. Det var en tröttsam resa och Josef frågade säkert ofta: "Hur går det för dig, Maria?" Ofta önskade han nog också att åsnan kunde gå lite fortare. Han tyckte att det aldrig hade gått så sakta och aldrig hade varit så stor trafik på vägarna. Folk var på väg för att bli skattskrivna, så som romarna hade meddelat dem. Mil efter mil vandrade de. Om natten vilade de där de kunde finna något skydd. Nästa morgon vid daggryningen fortsatte de vidare. 2 dagar gick. 3 dagar. Hur går det, Maria, för dig? Jag hoppas det går bra. Är det mycket långt kvar? Inte så långt. Vi är snart där. Det blev kväll igen då de äntligen passerade Jerusalem. Här var trafiken tätare än på någon annan plats. Och nu hade de bara en kort sträcka kvar. En timme gick. Mörkret föll på. Snart såg de några ljus på avstånd. Betlehem, ropade Josef. Gud vare tack, utbrast Maria. Betlehem. De var framme i rätt tid. Men stackars Josef och Maria, hur måste de inte ha känt sig då de kom till stan och alla rum var upptagna? Det fanns inte rum för dem på värdshuset. Det var inte värdshusägarens fel. Han kunde inte göra något åt det. Han gjorde säkert allt han kunde för att ordna rum och mat åt alla de många människor som hade kommit till staden på kejsar Augustus befallning. Då han såg Maria och förstod hur hon hade det, är jag säker på att han tyckte det var synd om henne. Vem skulle inte ha gjort det? Men vad kunde han göra? När värdshuset var fullt, så var det fullt. Det fanns ingenting att göra åt det, tyckte han. Om värdshusägaren hade vetat det som Maria visste, att det var världens frälsare som skulle födas den natten, så skulle han säkert ha ordnat någonting åt henne, även om han skulle ha fått avstå sitt eget rum. Men han visste det inte och gick miste om en stor välsignelse. Tänk vad han hade kunnat berättat under resten av sitt liv. Så berömt som hans värdshus skulle ha blivit. Men då han avvisade dem utan att göra sitt bästa för en stackars kvinna som skulle ha barn, gick han miste om mycket. Kanske Jesus en dag ska komma att säga till honom: "Det som du inte har gjort mot en av dessa mina minsta, det har du inte heller gjort mot mig." Hur försiktiga behöver vi inte vara med människor i nöd? Men i all brådskan och all stoje tänkte inte värdshusägaren på detta. Han erbjöd dem istället stallet. Stallet, sa Josef. Är det allt du har? Där har ni i alla fall skydd för natten. Det är bättre än ingenting. Stallet. Då Maria hörde det blev hon alldeles förskräckt. Hela dagen hade hon längtat efter en säng. Och nu fanns det inte någonting annat än ett stall. Kanske hon grät. Jag är säker på att hon tänkte på det som Gabriel hade sagt till henne. Han ska bli stor och kallas den högste son. Och Herren Gud ska ge honom hans fader Davids tron. Och han ska vara konung över Jakobs hus till evig tid. Och på hans rike ska ingen ände vara. Kanske hon hade tagit fel. Om det som Gabriel hade sagt var sant, varför skulle det då inte finnas en plats där man kunde ta emot hennes barn? Den högste son kunde väl inte födas i ett stall? Maria tittade in i mörkret och såg en tom krubba, halvfull med hö som korna skulle äta. Det blir ju bra för den lille, sa hon. En krubba, ja det går nog.
Men vilken plats för den högste son att födas på. Ja, det var ju också egendomligt. Han kunde inte ha valt en anspråkslösare plats för sitt inträde i den här världen. Kanske var det för att han ville att det fattiga och ödmjuka skulle veta om att han älskade det. De skulle förstå att han var villig att dela deras fattigdom och förhållanden. Det fanns ingen röd matta utlagd för honom då han kom från himlen till jorden. Det fanns bara halm och hö på ett smutsigt golv. Det fanns inga rena lakan. Inte någon mjuk madrass i hans säng. Bara doftande hö. Inga trumpeter ljöd för att önska honom välkommen. Det fanns på det hela taget inte några andra ljud än kornas råmanden. De tyckte säga, vad ska ni göra var här? Och så plötsligt hände det något. En välskapad, duktig liten pojke föddes och de kallade honom Jesus. Det fanns inga andra närvarande än Josef, Maria och änglarna. Ändå var det historiens största händelse. Hela himlen hade under tusentals år väntat på detta ögonblick. Och ändå fanns ingen där, ingen som visste om det, ingen som brydde sig om det. I sin oändliga kärlek hade Guds son stigit ner från himlen till jorden. Han hade blivit människa för att han skulle kunna bli vår frälsare och förlossare. Och här var han nu, liggande i en krubba. Här låg den allsmäktige skaparen, svag och hjälplös som ett litet barn. Här fanns den allvisa eviga konungen utan att kunna säga ett enda ord. Här var han som själv var livet, helt beroende av mat från en ung mor. Det var i sanning en gudomlig upphöjd kärlek. Himmelens stora glädje hade kommit över jord. Skulle inte du gärna velat varit här och önskat honom välkommen? Det var Walter Boberg och Rosemarie Leib som medverkade i det här programmet. Du vet att det finns många, många intressanta saker i Bibeln. Så varför inte sätta Bibeln i centrum? Utforska den lite grann så får du se att det finns massor med saker att lära. Under senare år har vi i Sverige fått flera nyutgåvor och nyöversättningar och parafraser som det heter. Vi här på Radio Adventkyrkan kan erbjuda dig någonting som vi kallar för bibelservice. Den ger dig en handledning till Bibeln. Du får besvara breven själv i ditt hem. Men det finns också möjligheter att få hjälp av en erfaren studiehandledare om du så skulle vilja. Bibelservice har uppskattats av tusentals människor oavsett tro, utbildning eller samhällsställning. Så varför inte? Gör slag i sak. Skriv hit till Radio Adventkyrkan, Olof Palmes gata 25 111 22 i Stockholm och begär Bibelservice. Erbjudandet är helt kostnadsfritt och utan några förpliktelser från din sida. Så jag tar adressen en gång till. Radio Adventkyrkan, Olof Palmes gata 25 111 22 i Stockholm. Och så hörs vi härifrån Radio Adventkyrkan igen. Hej så länge!